Det är baguette med röra. Och det är 5 av 5 toastar. Supergott. Tre viktigaste sakerna. Ballerina kladdkaka, ett plastglas och mjölk. Lägg ner ballerina kakan här. Mjölk där. Nej, glaset där. Här. Häller i. Skruvar på. Öppnar ballerina kakorna. Jag vill inte doppa den som är sönder. Den ger vi till Erik. Tar vi en hel? Kolla här, kladdkaka inuti. Tar vi en. Håll ner. Räkna till 7. Dra upp. Och stoppa i munnen.